Hej och välkomna till nästa pejlingavsnitt. Idag träffar vi Tourism Skånes vd Pia Jönsson Rajgård och tittar närmare på hur besöksnäringen har påverkats av covid-19. Hej Pia, du är vd för Tourism Skåne. Välkommen till oss. Tack. Om du börjar med att berätta lite om Tourism Skåne, vad är det för organisation och vad gör ni för någonting? Tourism Skåne är den regionala destination management-organisationen. Alltså den organisationen som har det vad ska man säga, offentliga uppdraget att jobba med att hålla ihop varumärket Skåne ur ett besökarperspektiv. Mm. Jobba med besöksnäringsfrågor, turismfrågor och allt det som relaterar till det egentligen. Är det bara inhemska besökare eller är det även kommande utifrån? Och det är alla. De får komma precis var de vill ifrån. De får komma var de vill. Ja, precis. Mm. Och sen har ni lite systerföretag också i... Ja, mm. Vi har ju en koncern som heter Business Region Skåne som samlar 4 stycken bolag. Där Tourism Skåne är ett och det största. Ja. Sen har vi Invest in Skåne som jobbar med investeringsfrämjande. Alltså att locka hit investeringar från utlandet primärt. Sen har vi Event in Skåne som har som uppdrag att locka hit evenemang och kongresser och så vidare. Och sen har vi Film i Skåne som ska locka hit film- och tv-serieproduktion. Så det är vi 4 bolag som, och vi arbetar alla under ett paraply kan man väl säga. Men det är 4 separata bolag. Så alla jobbar med varumärket Skåne på Absolut. Olika sätt, sätter ja. Det på kartan. Mm. Och hur ser din organisation ut i Tourism i Skåne? Ni sitter nere i dockan? Ja, rent fysiskt så sitter vi nere, när vi väl sitter, så sitter vi i regionhuset. Nere på dockplatsen tillsammans med 625 andra människor som jobbar med olika frågor inom Region Skåne. Så att där är vi rent fysiskt. Vår organisation har nu 26 medarbetare tror jag. Det kommer att gå lite grann beroende på vad vi har för insatser och projekt. Men ungefär 25-26 personer som arbetar i bolaget. Ja, och du är ju i en bransch som har blivit ganska drabbad av covid-19 kan man väl säga. Hur såg din vardag ut i vanliga fall innan detta hände? Ja, vi har ju någon brytpunkt här den 13 mars. Fredagen den 13 mars kommer nog ingen av oss att glömma. Det blev väl som 9-11 ungefär, fast i ett annat format. För besöksnäring och turism, i alla fall människor på något sätt. För det var ju då liksom proppen gick ut totalt i branschen. Och innan dess och under ganska många år bakåt i tiden så har Skåne som destination haft en blomstrande tillvaro. Vi har haft väldigt bra tillväxttal både i rejäl omsättningsökning men också i antal människor som har kommit hit. Stora exportframgångar, alltså mycket utländska besökare som har kommit hit. Så att vi hade precis lagt en ny affärsplan. Vi har lagt en ny färdplan. Det gjorde vi i december för de närmaste 10 åren brukar vi titta framåt. Det var ju vår normala vardag. Plus att jag personligen då har jobbat mycket med nationella frågor. Så jag har rört mig ganska mycket i de sammanhangen. Inte bara i Skåne utan också mycket i Stockholm bland annat. Och det tog stopp. Ja, det tog ju en tvärnit i princip. Mm. Och det är väl, jag har ju varit med rätt länge i branschen, eller i överhuvudtaget varit med ganska länge. Och jag har nog aldrig sett en sån tvärnit verkligen som vi såg då den 13 mars. Och det var som att dra ur sladden eller proppen eller hur man uttrycker det. Och det bara rasade in avbokningar överallt och allting stannade av helt egentligen. Flygen stod på backen helt plötsligt, tågen gick inte längre, bussarna går inte längre. Alltså, nej, det hände väldigt mycket. Snabbt. Hur påverkade, kunde ni se delar av det komma eller kom det ändå som en överraskning? Nej, alltså det gick ju så fort på något sätt. Från det, alltså hela världen har ju varit i tillväxt när det gäller turism under många år och förväntar sig ju en framtida tillväxt i volym. Och det har vi väl funderat lite grann över om det verkligen är hälsosamt att vi ska hålla på bara växa och växa och växa i volym. Så att på det sättet så hade vi i vår färdplan och i vår nya affärsplan börjat titta på helt andra saker. Så att tittar vi in i den nu så känner vi det att men den är inte så tokig utifrån den situationen vi är i nu. Vi behöver skruva och vi har skruvat på saker och gör lite andra saker än vad vi kanske skulle gjort vid den här tiden på året och sådär. Men den pekar liksom på att vi behöver tänka efter lite mer hur vi arbetar med den hållbara turismen och hur vi
hur vi engagerar oss i att skapa ett annat samhälle egentligen utifrån de strömmar som vi har sett tidigare. Vi vill inte hamna i den här obalanserade turismen som man ser på vissa ställen där det är väldigt mycket människor på väldigt små ytor så att säga. Mm. Så att så tillvida så har vi ju vi har inte ställt om verksamhet. Vi har fortfarande samma uppdrag och jobbar med samma saker, men vi har kunnat ta en ansats. Vi var mer förberedda på att kunna ta en annan ansats än vad kanske vissa andra har varit och har tagit sig ner på sängen. Du har ju koll på, eftersom du jobbar lite mer nationellt då, hur andra regioner har jobbat också och tänkt i det här. Tänker man liknande eller? Nej, det gör vi inte, för vi har ju väldigt olika förutsättningar. Mm. Så vi tänker ju väldigt olika. Vi är en storstadsregion, vi är en av de största i Sverige. Och har historiskt under de senare åren varit en av de snabbast växande storstadsregionerna när det gäller de internationella besökarna. Jämför man oss med bara Blekinge till exempel, som är en region som är väsentligt mycket mindre, har mindre volymer och har andra förutsättningar. Så jobbar vi ju naturligtvis inte på samma sätt. Men vi jobbar mycket tillsammans ändå. För vi delar mycket. Vi har ett nätverk som hela tiden pratar med varandra. I olika konstellationer och så vidare. Över hela landet. Så att vi är ett tajt gäng nationellt. Även om vi har helt olika förutsättningar och olika uppdrag. Mm. Och det känns skönt i sådana här situationer att man har det. Ja, då har man någon att diskutera med också. Man har lite kompisar att prata med. Mm. Och också internationellt. Jag menar, vi pratar med våra kollegor utomlands också. Och andra organisationer utomlands. Organisationen, hur reagerade de när detta hände? Blev det mycket frågor, mycket oro? Misstänker jag ju, men... Nej, inte oro vill jag inte påstå. Vi hade också bestämt oss för, precis mitt i den här stöket då, att vi skulle organisera om hela bolaget. Smart. Så att, ja, det var ju rätt smart att vi gjorde det faktiskt. Mm. För att vi har liksom hittat ett nytt format. Vi går ifrån en ganska klassisk funktionsbaserad organisation till en mer processbaserad organisation med ett helt annat agilt arbetssätt än vi har haft tidigare. Och det har ju bara liksom tagit av. Det blir ju helt plötsligt helt rätt att ha det så. Så att det formerades ju teams ganska snabbt och grupperingar som tog sig an små deluppdrag eller större deluppdrag i det hela. Så att organisationen, plus att alla är ju extremt taggade att få lov att göra skillnad från början. Det är människor som är högpresterande och vill verkligen göra skillnad i samhället. Så att det har inte varit svårt att motivera någon att slita extra, för det har vi ju gjort eller gör. Så att det har varit kul. Och hur man tar de olika destinationerna ute i Skåne och de aktiviteter som finns för besökare. Så här, hur har de organisationerna, har ni fått mycket oro från dem och mycket frågor från dem? Eller får man en tajtare relation med dem när något sånt här händer? Ja. Eller? Ja, alltså dels har vi ju destinationerna eller kommunerna som vi arbetar mycket med. Där har vi en samordnande roll från början och där har vi haft en samordnande roll och har fortfarande en samordnande roll. Vi pratas vid en timme ungefär en gång i veckan med alla 33 kommunerna och sitter på sittande möte och löser saker och ting. Och vi har med oss Länsstyrelsen, vi har med oss Almi, vi har med oss alla de aktörer i Region Skåne som behövs i det här sammanhanget för att kunna lösa utmaningar. Så det gänget har vi ju tajtat till. Plus att vi har också hittat en metod hur vi kan komma väldigt snabbt fram i frågor som är utmanande. När det gäller besöksnäringen, så det är ju besöksnäringen som har drabbats av detta. Det är inte kommunerna i nuläget. Ja, det kommer ju långsiktigt att drabbas med lägre skatteintäkter och sådär. Men det är ju besöksnäringen som drabbas av detta. Och där har vi bemannat upp företagsakut och vi har jobbat med utbildningsinsatser och så vidare. Tillsammans med Region Skåne och Almi framförallt. Mm. Så för er har ju egentligen det här inneburit att ni har mycket mer att göra kanske än vad ni... Eller åtminstone andra saker och mycket att göra trots att det... Ja, vi sitter ju inte sysslolösa, det kan man inte påstå direkt. Nej. Men vi har ju alltid mycket att göra. Men vi har ställt om en del. Vi jobbar inte med den internationella marknadsföringen. Vi kommer kanske tillbaka till det också. Mm. Men utan vi kommer ju jobba med att få skåningarna, eller de som bor i Skåne, att upptäcka sitt eget landskap under i alla fall överskådlig tid. Men vi har sett också att där vi kan göra nytta och där vi har kunskap, där har vi gått in liksom och hjälpt till nu. Men vi har inte gått utanför vårt uppdrag eller vad vi är till för. Men man kan tänja på det rätt så mycket.
Vi har jobbat mycket med Region Skåne och med de aktörer som idag har tagit ett stort lass kring detta. Nu börjar det ju öppnas upp lite. Det börjar ju öppnas upp i Sverige då, så man får resa lite friare. Mm. Hur tror du det kommer påverka? Ja, alltså där är ju olika... Det gjordes en undersökning ganska nyligen där det blev ganska tydligt att människor kommer ju inte att åka utomlands. Är väl, där finns ett gäng som sitter och väntar på att kunna åka utomlands. Det var till och med en diskussion som var ganska allvarlig under en period här innan det här beskedet kom. Huruvida människor skulle ta semester överhuvudtaget i sommar. Eller om man skulle skjuta på det till i höst eller i vinter eller sånt där. Och, på så, och då, det vill ju inte näringslivet. För näringslivet vill ju ha produktionsapparaten igång när det väl behövs. Liksom. Så att den, men den tror jag den har väl lugnat ner sig lite grann. Men det finns ett gäng som fortfarande väntar på att man kan åka utomlands. För turist? Ja, på semester. Alltså. Semester. Mm. Sen finns det ett gäng som har sagt att eller sa precis innan det här beskedet kom att men vi kommer att resa under alla förhållanden. Det var ungefär en fjärdedel av alla som svarade som sa det. Vi kommer att åka ändå. Liksom. Mm. Vi tar hand om det här, vi åker ändå. Och sen är det ett gäng då som har bestämt sig för att nej, men vi stannar nog, antingen stannar vi hemma eller så följer vi de rekommendationer som kommer och vi agerar där utifrån det ansvar vi behöver ta. Så att... Det är väl ungefär svaret på frågan. Jag tror inte det har ändrats i någon större omfattning. Utan där är de som nu, eller som tidigare sa att vi åker under alla förhållanden. De säljer sig till skaran nu att vi åker någonstans. Mm. När vi kommer ta ansvar för vårt resande. Precis. Men och börjar man, hur tänker man då? Börjar man marknadsföra igen liksom mot inhemsk ja. Turism? Ja, vi kommer att köra en kampanj här nu under sommaren. Mm. Mot de som bor i Skåne. Och vi ska ge dem anledning att inte fundera över att åka utomlands. För vi ska visa dem ett Skåne som de inte visste fanns. Som de normalt sett åker utomlands för att leta reda på. Just det. Så att det ska bli spännande att se hur det fungerar. Mm. Men grundtanken är att vi ska få skåningen att vara turist. Inte bara medborgare så att säga. Eller boende här. Alltså man ska åka ut, man ska bo på hotell. Man ska gå på kaféer, restauranger. Uppleva saker och ting. Alltså man ska spendera pengarna i Skåne. Så att besöksnäringen kan fortsätta och leva i Skåne. Vi fick i förra intervjun vi hade så fick vi en fråga från Per Persson som är vd på Acarix. Vilka, och vi har varit berört det lite, men vilka bestående förändringar vi kommer att se av det som har hänt? Har du någonting mer du vill addera där? Nej, alltså vi har ju pratat om digitaliseringen och hållbarheten. Det är väl... Alltså vi lever i en väldigt global värld och den har ju fått en liten törn nu också. Faktiskt. Och det får vi väl se lite grann hur det är, vart det kommer att ta vägen någonstans. Och likaså hur urbana vi är också. Att vi är väldigt många på väldigt liten yta. Och det har vi ju sett i Sverige med Stockholm som jag har haft mycket tuffare covid-19-situationen än vad vi har haft här i Skåne till exempel. Vi bor på ett helt annat sätt och lever på ett helt annat sätt. Mm. Så den här urbaniseringstrenden, den kanske också får sig en liten tankeställare i detta. Ja, det är ju måste intressant. Vi alla bo på samma ställe liksom, i de här höga husen och liksom ha en liten yta att röra oss på? Eller kan man bo på något annat eller leva på ett annat sätt? Mm. Jag tror att det kommer nog komma en och annan fundering kring det också, faktiskt. Mm. Har du någon fråga du vill skicka vidare till nästa intervjuperson? Ja, en fråga som jag, och den är nästan lite filosofisk faktiskt. Ja. Och det är, som, men den är ändå liksom en del av vår vardag idag. Och det är hur detta som nu har hänt, där vi har fått en väldig begränsning av den fria rörligheten. Hur den kommer och vad som kommer att hända med den. Kommer vi gå mot, som vi ser lite grann nu, ännu mer utav protektionism och nationalism? Eller kommer vi att släppa på det igen och gå vidare mot den fria rörligheten igen? Det tycker jag, och det är nästan en filosofisk fråga. Den är jättesvår att svara på. Ja, men det är ju en intressant fråga, absolut. Men den är högaktuell just nu. Mm. Vi har ju haft tendenser under en period kring att vi börjar och liksom boxa in oss lite grann. Mm. Rent politiskt och även i andra sammanhang. Mm. Men det här har ju bara spett på det liksom. Väldigt hårt. Mm. Och det oroar mig lite grann. För jag gillar ju fri rörlighet naturligtvis som jobbar med turism. Jag vill att man ska resa och upptäcka. Så att det är en fråga som jag gärna bollar vidare till vem det nu är som får denna ära. Ja, men det är en jättebra fråga. Mm. Ja, och det är klart att vi ser ju nationalism, men man ser ju också att länder och
ledare diskutera hur har man skött saker i ett land och i ett annat land. Och ställer upp sig mot varandra och sånt där. Och vi har ju någon som ska vara med ytterligare och betala för allt det som vi nu lånar upp och så här. Så det kommer ju bli säkert en del stridigheter kring det. Mm. Ja. Intressant. Så det skickar jag gärna vidare. Jättebra. Mm. Tack så mycket för samtalet, Pia. Tack så hemskt mycket. Tack för att du kom hit. Tack. Mm.